Välkommen vår fantastiska Europaparlamentariker Lars Adaktusson. En varm applåd. Tack. Tack Birgitta. Tack för inbjudan att få vara med här i eftermiddag och tala om detta viktiga ämne, människovärdet i politiken. För några månader sedan så högtidlighöll vi 20-årsminnet av passagerarfärjan Estonias förlisning. Estonia-katastrofen inträffade ju ungefär i Östersjön mellan Tallinn och Stockholm. Och jag tror aldrig att vi glömmer den där kulna septembernatten, bilden av det öppna havet och de väldiga vågorna där förtvivlade människor kämpade för att överleva. Aldrig glömmer vi att det var över 850 människor som dog den natten. Idag, 20 år senare, så brottas vi med en annan katastrof av annan karaktär och av annan omfattning. Enligt FN:s flyktingkommissariat så befinner sig idag 50 miljoner människor i världen på flykt. Vad vi ser är den största flyktingkatastrofen sedan andra världskriget. Vad vi ser är medmänniskor som söker skydd undan krig och undan förföljelse, som kämpar för sina liv. Innan hjälpinsatserna i Östersjön sattes igång den där mörka septembernatten för 20 år sedan, så var det ingen som räknade på kostnader eller på sjukhussängar. Innan heroiska ytbergare kastade sig i det iskalla vattnet för att rädda döende människor, var det ingen som satte något tak för hur många som skulle undsättas. Människovärdet överordnades de praktiska förutsättningarna. Liknelser och jämförelser haltar, det vet vi. Katastrofer är svåra att komparera. Ändå kan paralleller vara tänkvärda. På samma sätt som det var självklart att mobilisera alla tillgängliga resurser för att undsätta passagerarna från det förlista fartyget, så borde det vara självklart att mobilisera gemensamma resurser för att undsätta de som flyr från krigets helvete. Inte i första hand därför att vi materiellt sett är lyckligt lottade och rent praktiskt har förutsättningarna, utan därför att vi är bärare av värderingar som lär oss att varje människa har ett okränkbart värde. Och därför att vi bekänner oss till en människosyn som sätter medmänsklighet framför egennytta. Jag har tidigare vid några tillfällen citerat ur en intervju i den danska tidningen Politiken som inte riktigt lämnar mina tankar. Den intervjuade heter Svetan Georgiev och han bor i den del av Bulgarien som har sämst köpkraft i hela EU. Av den här artikeln så framgår det att tillvaron ekonomiskt sett är besvärlig för Svetan och för hans familj, två barn, hustru. De bidrag som familjen får är på motsvarande 486 kronor i månaden. Till det kommer pengar som går att skrapa ihop på tillfälliga arbeten plus viss livsmedelshjälp ifrån EU. Tidigare handlade det om en årlig tilldelning enligt tidningen på 10 kilo bönor, lika mycket linser. När intervjun gjordes så hade det bara blivit 1 kilo av varje. Svetan själv ser den här minskningen av ransonerna som ett resultat av att resurserna inte räcker till eftersom Bulgarien har tagit emot 10 000 flyktingar från krigets Syrien. Och hans personliga reflektion kring detta är tänkvärd. Han säger så här: de har flytt utan att ha något som helst. Även om vi har lite så ska vi dela med oss. Det är det rätta att göra. Den tillämpningen av mänsklig solidaritet,
Den synen på människovärlden är det som i grunden bygger varje gott samhälle. Sverige har genom åren stått för en generös inställning i flyktingpolitiken, och vi har all anledning, var och en av oss, att vara stolta över detta. Men ansvar måste delas. Att bara ett fåtal av EU:s medlemsländer idag visar solidaritet i den svåraste flyktingkatastrofen vi har sett sedan andra världskriget är oacceptabelt, och det är inhumant. Det leder till att utsatta medmänniskor går under. Och det undergräver tillvaron till de värderingar, tilltron till de värderingar som är själva fundamentet i det europeiska samarbetet. Humanitet, mänskliga rättigheter och just människovärde. Som kristdemokrater så får vi aldrig ge upp kravet på att fler länder måste vara med och ta sitt ansvar. Vi får aldrig ge upp ansträngningarna för fred och säkerhet så att människor på flykt får en möjlighet att återvända till sina hem. Men jag tror att vi måste göra mer. I vårt partis valanalys så ställs frågan om det som kristdemokratin i sin begynnelse kallade samhällsgemenskap kommer att kunna upprätthållas med den integrationspolitik som vi ser idag. Det finns anledning att känna oro över att så inte är fallet. Därför är de förslag till förändringar som Göran Hägglund har lyft fram på det här området så välkomna och så viktiga. Är det något parti som med trovärdighet kan problematisera, kan utveckla integrationspolitiken, så är det Kristdemokraterna. Och vi säger... Och vi säger förändringar är nödvändiga. Vi vill genomföra förändringar utan att kompromissa med människovärdet. Som ledamot i Europaparlamentets utrikesutskott så kan jag konstatera att knappast någon av punkterna som vi har på vår dagordning går att frikoppla ifrån det här med värderingar och från just människovärde. Det gäller i relation till... inte minst till aktuella konflikter runt om i världen. Rysslands allt aggressivare utrikespolitik, annekteringen av Krimhalvön och våldet i östra Ukraina visar att maktens hänsynslöshet kan vara total. Exakt ett år efter morden på Majdan, på frihetskämparna som fanns där på Majdan, så tar president Putin det som han vill ha. Sätter lögnen i system. Och han visar förakt för allt vad folkrätt och ingångna avtal heter. Detta är en utveckling som har gått oerhört snabbt. För bara några år sedan så ansåg säkerhetspolitiska bedömare att det som vi idag ser i praktiken inte ens var en möjlighet i teorin. Det är inte tid att peka finger just nu. Inte heller Kristdemokraterna är utan skuld till blåögdhet och troskyldiga säkerhetspolitiska analyser genom åren. Men idag så behöver vi alla inse att vi lever i det här avseendet i en ny verklighet. En verklighet som kräver nya synsätt. En verklighet som kräver en ny politik. I människovärdet så ligger det den ömsesidiga respekten mellan enskilda individer. Men också mellan nationer och folk. Den starke har inte rätt att kränka den svage. När just detta, just nu, sker i vårt närområde är passivitet inget alternativ. Det demokratiska Europa har ett ansvar att reagera, inte bara i ord utan också i handling. Sanktionerna mot Ryssland och mot de nyckelpersoner som finns i den här konflikten är nödvändiga. Och behöver ytterligare skärpas. Men vi börjar också närma oss en punkt när det är dags att öppna för ett mer omfattande och mer aktivt stöd till Ukraina. Ekonomiskt, politiskt och humanitärt. Ett demokratiskt och fritt Ukraina som suveränt på egen hand fattar beslut om sin egen framtid. Det är, mina vänner, en omistlig del av den europeiska värdegemenskapen.
I måndags nåddes vi åter av dystra nyheter om Islamiska statens barbariska härjningar. 21 kristna egyptier hade avrättats i Libyen. För att få en någorlunda uppfattning om konsekvenserna av de militanta gruppernas framfart i Mellanöstern så gjorde jag nyligen ett besök i norra Irak tillsammans med mina medarbetare och tillsammans med Robert Halef som är partiets riksdagsman från Södertälje. Vi träffade företrädare för provinsregeringen, KRG, och vi träffade den politiska oppositionen. Vi besökte kyrkoledare och vi besökte hjälparbetare. Och vi mottog utan att kunna ge några tröstande besked deras vädjan om hjälp. Kampen mot Islamiska staten är långt ifrån över. Trots viktiga framgångar för kurdiska peshmerga-armén så kontrollerar IS idag ett område med ungefär 8 miljoner människor. Situationen är utan tvekan svår och vi har alla ett ansvar att hjälpa till. Dels genom det internationella samfundets humanitära insatser till de hundratusentals flyktingar som inte längre vet om det finns en framtid i regionen. Dels genom att arbeta för fredade zoner för kristna och andra förföljda minoriteter. Men i kampen för människovärdet, i arbetet för att rädda människoliv som det här handlar om, så behövs det också att fler länder aktivt deltar i den internationella koalitionen som bekämpar IS med militära medel. Och jag vill säga, även Sverige borde finnas med här. Inrikesministern i Kurdistans provinsregering, Karim Sinjari, han sa när vi mötte honom ungefär så här: peshmerga strider mot IS och den fria världens vägnar. Om ni inte hjälper oss i den kampen här så kommer ni att få ta den kampen där i era hemländer. Kanske är det just detta vi ser i dessa dagar. Senast i de avskyvärda dåden i Köpenhamn. Den islamistiska extremismen är idag inte någon annans angelägenhet. Den är vår angelägenhet. När IS hotar med slakt på västvärldens gator och uppmanar sina sympatisörer att över hela världen verkställa det här hotet, så är det inget annat än en varningssignal till oss alla. En varningssignal är det också att personer som genomförde terrorattackerna i Paris för en tid sedan hade radikaliserats och tränats i Mellanöstern och sedan återvänt. Återvändande jihadister har av Europas säkerhetstjänster under lång tid pekats ut som det största hotet mot samhällets säkerhet. Det är ingen som helst tvekan om att det krävs åtgärder av olika slag för att förhindra att fler ansluter sig till Mellanösterns terrorgrupper. Skärpt lagstiftning och förebyggande sociala insatser är oerhört viktiga. Men de behöver kompletteras med åtgärder som syftar till att försvåra själva genomförandet av det som kallas jihadresor. Det bör ske genom ökat polissamarbete och effektivare informationsutbyte inom EU. Det bör ske genom att de passageraruppgifter som idag lagras hos flygbolagen görs tillgängliga för polis och för säkerhetstjänster via europeisk lagstiftning, det som kallas för PNR, Passenger Name Record. Men det kan också ske genom att temporärt beslagta pass och återkalla medborgarskap för dubbla medborgare. Det här senare är långtgående åtgärder och innan beslut fattas kring detta så krävs det naturligtvis ytterligare funderande och ytterligare utredning. Men en sak är definitivt klar. Direkt konfronterade av systemhotande brottslighet, direkt utmanade av militant extremism, så är det sämsta av alla alternativ att inte göra någonting, att luta sig tillbaka. Det är att negligera människovärdet.
I inrikespolitiska sammanhang så är medicinsk etik ett av de områden som lyfts fram när vi talar om människovärde. På det här området står vi för en sammanhållen politik som värnar respekt och värdighet vid livets början och i livets slutskede. Skälen för det här finns i vår värdegrund och i vår människosyn. I svensk politik är Kristdemokraterna det enda parti som har antagit ett medicinsk-etiskt program. Vi behöver göra mer. Idag måste vi som parti än mer kraftfullt stå upp för varje människas rätt att följa sitt eget samvete. Samvetsfriheten regleras i FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna från 1948. I artikel 18 slås fast var och en har rätt till tankefrihet, samvetsfrihet och religionsfrihet. Samma formulering finns i artikel 9 av Europakonventionen. Att människor har rätt att följa sin övertygelse i allvarliga etiska frågeställningar är självklart i de allra flesta demokratier. Av 47 länder i Europarådet är det bara 6 som i lag inte skyddar rätten till samvetsfrihet. Dessvärre är Sverige ett av de länderna. Det är viktigt att närma sig frågor om liv och död och om samvete och moral med stor ödmjukhet. Men bristen på skydd i den svenska lagstiftningen när det gäller rätten till samvetsfrihet är oroande. Inte minst när det gäller situationen inom sjukvården är det angeläget att vi som parti agerar. Fungerar det inte att komma överens på lokal nivå mellan arbetsgivare och anställda, vore det fel att utesluta en diskussion om lagstiftning i enlighet med Europakonventionen. Och låt oss vara tydliga på en punkt. Det går att kombinera samvetsfrihet och aborträtt. Norge är ett av de länder som visar att det fungerar. Och när det gäller rätten till samvetsfrihet kan vi i Sverige inte bortse från det norska exemplet. I den förändrings- och förnyelseprocess som Kristdemokraterna står inför så är det angeläget med ett brett engagemang och deltagande från hela vårt parti. Det tror jag vi alla är överens om. Det gäller i den ideologiska diskussionen om behovet av att bättre förankra beslutsfattandet i den människosyn som är grunden för kristdemokratin. Det gäller i den kommunikativa utmaningen, hur vi effektivare presenterar vår politiska berättelse och hur vi måste arbeta för att väljarna ska uppfatta oss som konsekventa och tydliga. Vad detta egentligen handlar om är att formulera och förklara kristdemokratins unika bidrag till svensk politik. Allt för länge har det i debatten spekulerats när det gäller partiets ideologiska hållning. Faktum är att kristdemokratins idéer och ideologiska grund formades långt innan höger-vänsterskalan ens var påtänkt. Kristdemokratin är kristdemokrati därför att idéerna och värderingarna är tidlösa. Och därför att de inte har formulerats utifrån något partipolitiskt perspektiv. Kristdemokratin är inte individualistisk. Den är inte kollektivistisk. Den internationella kristdemokratin står för personalism och hämtar sina fundament ur kristna värderingar och kristen etik. Överfört till dagens politiska sammanhang så kan det innebära engagemang på områden som uppfattas som vänster. Men också på engagemang på områden som uppfattas eller som förknippas med liberala partier. Socialt ansvar och personlig frihet. Solidaritet med världens fattiga och övervakare av politikens gränser. Det är i den här ideologiska skärningspunkten som Kristdemokraternas styrka ligger. Och det är därifrån som sakpolitiken måste byggas. Oavsett politikområde så är det människovärdet som ska vara i centrum. I kombination med personlig frihet och betoningen på familjen som samhällets viktigaste byggsten.
Utifrån det synsättet har vi som parti stora möjligheter att utveckla och förtydliga vår politik på viktiga områden. Själv känner jag mig privilegierad som får företräda Kristdemokraterna i Europaparlamentet. Med 28 länder som varje dag sitter till bords för att arbeta och försöka komma överens på viktiga politikområden. Möjligheterna är stora där. Det finns potential. Det finns potential också här på hemmaplan. Med människovärdet i centrum. Med radikalitet i beslutsfattandet och mod i den politiska debatten så kommer vårt parti att växa sig allt starkare. Mer än någon gång tidigare, mina vänner, så behöver Sverige och Europa en stark kristdemokrati. Tack.